Hej! Det är en del av er som har bett mig över en 10 saker vi inte vet om dig i video. Så jag tänkte att då berättar jag 10 saker ni inte vet. En del kanske ni har förstått mig. Sak nummer 1 är att jag är fruktansvärt dålig på matematik. När jag gick i skola då, fröken kom fram med en mattebok eller man själv tog matteboken och öppnade, så var det som bara, det var inte alls kul, det var ingenting. Jag tyckte om att göra, tyvärr. Och så var det så att man var väldigt okoncentrerad. Och det rekommenderar jag inte någon att vara. Sköt skolan, för det är grymt bra till framtiden. Och sak nummer 2, det är att jag gillar motorsport. Jag älskar allting som har med bilar och motorsport egentligen överhuvudtaget att göra. Mina favoritsaker inom motorsport är drifting, det vill säga sladda med bilar på asfalt. Och jag tycker om även att sladda på snö. Sak nummer 3 är att jag älskar att sjunga. Och drömmer om att bli så pass duktig att jag kan bli vokalist. I ett band någon gång i framtiden, då jag blir frisk så förhoppningsvis. Och kan orka med så ska jag vilja sjunga i ett rockband i framtiden. Sak nummer 4 är att jag försöker och vill vara en bra förebild till de yngre. På grund av att jag själv hade ingen direkt förebild då jag var ung. Att man hade som ingen direkt man såg upp till. Och det är en grej som är väldigt, väldigt bra. Så jag försöker vara ett gott föredöme till de yngre. Sak nummer 5. Det är att min favoritmat, det är tacos. Och ja, jag skulle tro att det är tacos. Tacos är något jag kan aldrig äta med les på. Och jag tror tacosen är delat plats i en 3 favoriträtter jag har som jag håller på första plats. Det är tacos, det är palt. Och där ris och korvstroganoff. Och gud, jag blir hungrig när jag pratar om mat. Sak nummer 6. Det är att jag vill ta MC-kort. Det är någonting jag drömt om väldigt, väldigt länge. Jag har alltid velat ha MC-kort. Hoppa på motorcykel och dra iväg. Det är den totala friheten för mig. Och den totala glädjen. Jag är aldrig så bra, så glad och jag mår aldrig så bra som när jag sitter på en MC. Sak nummer 7. Att jag vill jobba inom media. Jag vill göra intervjuer. Jag vill göra reklam. Jag vill göra film. Jag vill göra sketcher. Och så vidare. Det har tagit mig 32 år att veta vad jag vill jobba med. Men nu har jag äntligen hittat det jag vill göra. Sak nummer 8. Det är att jag vill köpa hus. Ja, som ni vet så bor jag i lägenhet på grund av min hälsa. Men en vacker dag så vill jag kunna köpa hus igen och då ska det vara ett stort hus på landet med ett stort garage så jag kan jobba hemma. Sak nummer 9 är att jag skulle också på något sätt kunna vilja leva på YouTube. Jag vill kunna leva och göra andra människor glada och nöjda och belåtna helt enkelt. Och sak nummer 10, den absolut värsta maträtt jag vet, det är surströmming. Det finns ingenting jag tycker är så dåligt som den där surströmmingen. Alltså jag förstår inte folk hur de kan äta en sån mat. Det förstår jag inte. Hur man överhuvudtaget kan stoppa det i munnen är för mig en gåta. Men det var lite grann. Det var 10 saker som ni kanske inte visste om mig. Så hoppas ni tycker om den här videon. Och tycker ni om den, glöm inte att tumma upp och att prenumerera på min kanal. Surfisen. Tack och hej.